Tack så mycket, Kristina. Du får gärna stanna kvar. Får jag be övriga talare kom upp också så ska vi ha ett litet samtal, tänkte jag. Jag gillar den här bilden. Är det okej, Charlotta, att vi låter den ligga kvar? Jag tycker den ramar in frågeställningarna väldigt väl. Vill du börja, Elisabeth? Det kan stå i mitten. Mats som fick äran att börja den här diskussionen idag. Jag tycker det finns en röd tråd i allt vi har lyssnat på, och det gäller helhetsupplevelser. Det gäller att ta med hela staden. Men ändå så upplever många att vi pratar mycket om de hårda värdena. Mer än vi pratar om djupa. Så när får man in de djupa värdena? När får man med att man bygger den här staden att göra platsen för kommersiella attraktiviteter och möjligheter? Den frågan var ställd till mig. Ja. Nej, men alltså, jag tror dels att det är en naturlig del i utvecklingen. Därför att i synnerhet på kommunal nivå så fattar man ju liksom att vill man utveckla och stärka sin stad så är det här man måste arbeta med. Och då har ju liksom tusen och en olika exempel på det. Så jag tror att där har vi inte något stort problem på kommunal nivå. Sen så finns det mycket där som naturligtvis kan utvecklas vad gäller samverkan mellan kommun, näringsliv, civilsamhället med mera och mera. Man kan också ha en diskussion på politikens ledarskap i det. Det jag kan tycka positivt är att det finns liksom egentligen inte någon som ifrågasätter i Sverige från politisk nivå att politiken inte där har en väldigt stor roll att spela. Oavsett om du ligger till höger eller till vänster så tror jag att alla inser att nej, men det har man verkligen. Men klart, vi har någon resa att göra på nationell nivå när det gäller insikten i de här frågorna. Därmed är det inte sagt att jag tycker att vi ska gå in med någon styrande nationell lagstiftning. Men där har vi nog mycket att göra. Framförallt vad gäller våra kollegor, om jag ska prata sådär partiinternt och liksom internt i riksdagen. Vi har nog mycket att diskutera vad gäller våra kollegor i andra utskott. Så. För där tror jag inte insikten finns. Jag tänkte återkomma till Monica. Det här är ett oerhört spännande uppdrag du har fått. Och om jag förstår det hela rätt så ska du leverera resultat redan i juni. Juni. Berätta, vad kan vi förvänta oss redan då? Ja, egentligen så det var inte ett självmordsuppdrag, men nästan till eftersom vi hade så kort tid. Men det som har varit väldigt intressant är ju att vi i myndigheterna träffats då, inklusive Länsstyrelsen och Sveriges kommuner och landsting och myndigheterna, och vi har försökt att liksom tratta ner vad är det vi behöver jobba med allra först. Och då tänkte vi att vi skulle uppmärksamma det 1 juni så att vi ändå har levererat någonting, så att säga. Och det är ju saker som faktiskt som vi har tangerat här idag. Och det tycker jag är jätteintressant, nämligen den här kopplingen mot regionala uppifrån tänket, så att säga, det holistiska tänket som man behöver göra för att kunna zooma ut och även se omlandet och inte bara städerna. Men se på vilket sätt ska vi planera då långsiktigt uppifrån, så att säga, och få med alla ingående parametrar så att vi gör det rätt. Så att det handlar lite grann att återta kunskap i de här processerna, tror jag, och metoden. Det låter väldigt torrt, men jag tror att det är genom den här kunskapen, och det är därför som jag tänker att man har andra exempel eller andra metoder för att, så att säga, komma åt ett resultat. Så att det handlar lite grann om kunskap, men så handlar det faktiskt också om det vi kommer att prata om 1 juni, det är att vi behöver ha forskning. Att vi behöver ha evidens så att inte allting blir det här tyckandet som du säger, 50+ tyckandet. Det blir ju väldigt konstigt. Så att hur ska vi kunna jobba mot Vinnova och Formas och så vidare, och hur ska vi beforska det här så att vi över tid kan verkligen mäta skillnad i hälsotillstånd då, med vad har folk för inkomst och hur, vad blir det så att säga för resultat. Så att det är några enkla sådana saker som vi tror jag kommer förhoppningsvis. Nu avslöjar jag lite mycket, men hoppas att ja, vi kan prata om det. Elisabeth, du måste prata om det. Är det bättre? Då ställer jag frågan till dig, Charlotta, och det är mycket kanske du, Monica, svarade på. Men det jag är intresserad av, Charlotta, är du ute kommunalt och du har pratat med jättemånga. Vad av det som du pratar om är det som vi nu behöver lyfta till den nationella nivån? Vad behöver den nationella nivån prata om? Alltså jag tror att det har blivit så pass, jag ska inte säga illa, men så pass annorlunda, så jag tror att den nationella nivån har ganska lite möjlighet att påverka det regionala idag. Och samtidigt så tror jag att det finns en övertro ute i regionerna på den nationellas möjlighet att påverka. Så jag tror det finns en mismatch här emellan, att man på regional nivå sitter och väntar på insatserna från nationellt håll, men de kommer aldrig komma.
Och samtidigt som vi har en politik som gång på gång säger att hela Sverige ska leva, men det är bara skitsnack, för hela Sverige lever inte. Utan snarare så skulle jag efterlysa en politik som vågar vara mer ärlig med vad man faktiskt kan förvänta sig. Och jag tror att börjar man i den änden så finns det också en möjlighet för de mindre orterna kanske att säga att ja, men det här är det som är precis livsnödvändigt för oss för att vi ska kunna fungera och bo på de här platserna, för att det ska vara möjligt att bo här. Ja, då kanske man kan liksom skapa prioriteringar, men hur långt ska man behöva ha till sin skola, hur långt ska man behöva ha till sin sjukvård, så att man faktiskt förstår det. Så att då blir det inte heller det här föraktet för politiken som man idag faktiskt har på många av de här mindre platserna. Så jag tror en helt annan tydlighet än vad man har vågat ha, samtidigt kan jag säga det eftersom jag inte är politiker utan forskare. Jag kan inse också att det kanske är ett politiskt självmord att säga att inte hela Sverige ska leva, men jag tror att det vore det mest uppriktiga. Och sen tror jag också att det kommer aldrig finnas en politik som kommer att funka för hela landet längre. Vi försöker att trycka in allt under samma tak gång på gång. Kan man verkligen ha samma krav på en skola in i Stockholms innerstad vad gäller liksom behörighet och olika typer av ämnen som du ska ha på ett ställe där det bor en halv person per kvadratkilometer? Är det helt, alltså, är det rimligt ens? Utan kanske måste man kunna hitta online-lösningar på en viss del av undervisning när det är svårt att och liksom bedriva undervisning. Alltså det finns mängder med saker. Där tror jag det nationella skulle kunna skapa en annan flexibilitet att hitta bra lösningar lokalt. Jag tänkte koppla tillbaka till länsstyrelsen här också. För ni har ju verkligen devisen här nu, hela Sverige kan leva, i Dalarna och Värmland i alla fall. Men berätta lite grann, varför engagerar sig länsstyrelsen på det här? För det här är ett väldigt aktivt sätt. Det är verkligen hands-on. Berätta lite grann hur ni tänkt. Alltså vi är ju då inte, vi är ju förvisso en polisiär myndighet i vissa delar, men vi är ju faktiskt också en utvecklande myndighet. Vi har ett uppdrag. Jag kommer alltså från den regionala enheten och vi har ett regionalt ansvar för att hjälpa till att utveckla hela länet. Och vi är ju väl förtrogna med hur de här små orterna ser ut och vad de kämpar med och hur svårt det är. Och vill vara med och hjälpa till. Vi har ju så kallade, vi har ju dels uppdrag som står i regleringsbrevet, det här ska ni göra och ni ska kolla det här, och det är den här polisiära delen. Men sen har vi ju också någonting som heter verka för uppdrag. Alltså vi ska verka för det och vi ska verka för detta. Bland annat ska vi verka för en god regional utveckling. Och då när det här dök upp, då kände vi att ja, men det här är någonting som vi kan och som vi bör hugga tag i. Vi är regionala, vi har de musklerna på något sätt, att vi kan jobba över länet. Vi har ju uppdrag som till exempel min kollega som var med i början här då, hon har ju uppdraget, riksdag och regerings uppdrag för att verka för kommersiell service i glesbygd. Där finns det ju vissa bestämmelser. Det ska se ut så här. Man ska ha tillgång till si och så eftersom hela Sverige ska leva då. Vilket jag håller med om att det är, ja, vad får det kosta, till vilket pris? Hur ska det gå till? Det är frågan. Men av den anledning så engagerade vi oss i det här. Det kom ett gyllene tillfälle på något sätt. Och sen är det klart att det hänger mycket på att vi som är tjänstemän tänder på saker, så är det ju naturligtvis. Och både min kollega och jag, vi dök ju direkt på det här. Men det handlar ju mycket om vad vi arbetade med i vår vardag och vad vi har gjort tidigare också. Då. Att det här kändes intressant, det kändes nytt, det kändes... Ja, nu kanske vi hittar en modell. För vi alla letar ju efter en metod för landsbygdsutveckling. Det var precis det som hände i Dalarna också. Enhetschefen i Dalarna hade varit på ett sök i Floda och kom hem och var jätteentusiastisk och sa nu, alltså nu finns det nog den här metoden för landsbygdsutveckling. Så att, ja, det är bakgrunden. Ska vi se om det är någon i publiken som vill ställa någon fråga? Någon? Ja. Jag tänkte på resultatet av de här bildprocesserna i till exempel Värmland. Vad är det konkret som har kommit ut av det här? Har Filipstad och Torsby nu konkurrensfördelar gentemot andra kommuner? Eller vad är det som utmärker dem? Alltså, ja, alltså jag hörde inte riktigt. Vad har kommit ut av projektet och inte minst i våra två kommuner? För det är mest de jag kan svara för. Ja, dels har ju de fått, det är precis det här som jag läste upp här. Alltså de är ju väldigt nöjda. De har fått till en bättre samverkan. De har fått till en bättre förståelse för vad som kan åstadkommas om man hjälps åt och så vidare. Men det som också har kommit ut i projektet är väl att när vi nu går in i nästa fas
så har ju de här två, att det har gått så bra i Torsby och Filipstad innebär ju nu att resten av Värmland har fått upp ögonen för det här, så att vi har ett antal kommuner som också vill kliva på det här tåget. Häromdagen så ringde Hagfors kommun till mig och sa, vi har talat om det här med BID och så har vi pratat med Torsby, och kan vi också få vara med? Det är ju också ett resultat av vad vi har gjort då. En sak jag måste fråga om då. Mm. Är det här en fysisk plats eller är det liksom samarbetet? Själva bilden som du beskriver nu. Alltså, för jag vill ställa... Ja. Mm. Ja, alltså BID, alltså de har ju gjort det här på i sina respektive tätorter. Just det. Ja. Och det går ju efter en specifik metod då, alltså man tittar på, man gör en nulägesanalys av sin egen kommun, man gör en affärsplan, man sätter upp mål och visioner och så vidare. Så att det handlar om att få ihop parterna i orten, alltså kommunen, fastighetsägarna, handeln, företag, alltså restauranger, boende och så vidare, ideella organisationer, möjligen frivilliga organisationer och så vidare, att enas om att i det här specifika området, alltså man avgränsar gata för gata så då, och i det här specifika området så förbinder vi oss att samarbeta, och det här är vad vi vill uppnå, och det kommer att kosta så här mycket att göra det, och man fördelar ansvaret, du gör det, du gör det, du gör det, och sen så får man till den här utvecklingen. Det är precis det handlar om. Ja, och jag ville bara försäkra mig om att det var den fysiska platsen. Ja, det är den fysiska. Ja, just det. Det är det som är så otroligt viktigt att förstå. För att jag menar, vi tittar ju också, jag tittar på bild i många, många år. Som har handlat om hur i New York till exempel, Bryant Park, som är, alla åker och tittar på det fantastiska torget. Som är blandat av kultur och kulturupplevelser och så vidare. Som verkligen har förändrat en hel stadsdel mitt i New York. Tack vare det här. Bildmodellen, så jag ville bara... Ja, men det är ju precis det som är det fina i kråksången på något sätt. Man vet exakt, det är klart som korvspad, liksom. Här arbetar vi. Och vi är de här parterna. Och vi vill åstadkomma det här. Och det gör vi tillsammans, vi finansierar och vi hjälps åt med arbetet. Det finns ju ett jätteenkelt exempel som går ut på att om kommunen köper in julbelysningen och handeln, snedstreck fastighetsägarna, monterar den, och en bidorganisation eller en bidorganisation, centrumorganisation, ser till att sköta om den här julbelysningen och byter lampor och så vidare. Ja, men det är den lilla enkla varianten på BID. Det är själva grundtanken då, att tillsammans så åstadkommer man någonting som alla behöver men som ingen kan göra på egen hand. Fler frågor? Jag ska börja med Oana, sen har vi längre bak också. Att vi inte tror att det blir någon lagstiftning kring. Kan du kommentera lite varför det är råd? Hur kommer ju sant? Ja, om vi inte, varför vi inte tror på en lagstiftning kring BID och om det är bra eller dåligt. Alltså i de flesta andra länder som jag känner till, som vi har lärt oss under resans gång, så har man en lagstiftning. När man bestämmer sig för, om man har det här området, så röstar man och så säger man så här, okej, vill ni vara med i BID? Om 50% av intressenterna, de utpekade intressenterna i det området, säger ja, då betyder det i de här lagstiftande länderna, då måste alla vara med. Så resterande 49% måste betala. Och gör de inte det, så kan de bli dragna inför domstol. Och det händer. Men i Sverige så tror jag nog att fastighetsägarna, när vi hade de inledande diskussionerna om BID på nationell nivå, som Svensk Handel faktiskt tog initiativet till, tror jag, Magnus Kron, då sades det redan från början att det här skulle inte funka i Sverige. Vi har inte den typen av lagstiftning i Sverige, vilket delvis, bara delvis är sant. För vi har vägsamfälligheter. Bor man efter den här vägen och det är en vägsamfällighet, då måste alla som gränsar till den vägen betala, så är det. Men att göra det... också när det gäller BID, det är ju någonting som vi bara tror att det är bättre att vi lär oss metoden och lär oss att samarbeta först än att börja bråka om en finansieringslösning som till exempel fastighetsägarna skulle betrakta som betungande då. Ska det här bli en extra fastighetsskatt? Alltså den diskussionen dök upp redan vid första mötet, och därför tror vi att det under överskådlig tid så kanske man ska lämna den diskussionen där. Ska vi få en politisk kommentar på det också, eller? Ja, men alltså, jag kan nog
första gången i mitt liv var de med i Länsstyrelsen. Nej men absolut. Nej, men alltså, det är liksom, nu kan det här låta jättetråkigt, men det är liksom inte en del av den svenska rättstraditionen, och jag tror heller inte att man kan kommendera fram det på det sättet. Och dessutom ska man betala till någonting när man dessutom inte har någon garanti om inflytande. Så. Jag tycker väl mer, ja, nu är jag sådär svårskadad av min mörka kommunala bakgrund, men jag tror att man på något sätt, för att det här ska lyckas, måste man älska den process som man själv är inne i på lokal nivå. Liksom så. Så jag delar nog faktiskt den bilden, att jag tycker att man kan säkert uppnå samma saker på det sättet som vi arbetar på många håll i Sverige idag, och att få en tvingande lagstiftning, nej. Det skulle släppa loss sådana principer, sådana prejudikat, så då vill jag inte vara med. Jag vill bara kommentera det också, att den här frågan om lagstiftning, den höll oss tillbaks i ungefär 15 år. Men vi har släppt den och insett att i Sverige kan vi göra det på ett lite annat sätt. Och det här pilotprojektet tycker jag var ett bevis på att den här metoden faktiskt håller, även om man gör den på frivillig basis. För er som är intresserade så finns slutrapporten, ligger där vi ska äta lunch sen, så att ni får gärna ta del av den. Ska vi släppa in fler frågor? Ja, precis. Det fanns fler frågor. Ja, jag hade en fråga. Ja, det var faktiskt damen före där. Så att, ja, jag vet att du är. Men vi lämnar över det till damen. Både en kommentar och en fråga. Kommentaren är att du nämnde flera gånger att det är en jätteavtal för landsbygdsutveckling. Jag har erfarenhet av att jobba med det i förorter här i Stockholm. Och det är minst en lika bra metod för att utveckla den typen av områden också. Alltså all lokal utveckling, tänker jag. Frågan var om det finns någon specifik åtgärd som ni har gjort i någon av de här bilden i dina kommuner som du tror inte någonsin skulle komma till stånd om inte det vore just för den här processen. Det är väl att få fram alla till förhandlingsbordet, eller att man faktiskt sätter sig ner och faktiskt pratar med varann. För att tidigare så har man ju gått till de som har jobbat med olika typer av utveckling i de här orterna, har ju gjort det ibland kanske på ett lite tveksamt mandat. Kommer du här och menar på att vi ska göra så här? Nu finns det ett bildprojekt, och det har man kommunicerat i kommunerna. Nu har vi ett projekt, då har man mandatet att prata ut. Och sen så har man fått med, för jag tror att alla blir lite nyfikna. Det här är en internationell metod. Den har fungerat väldigt bra i många delar av världen. Och den som bara googlar och går in och läser lite grann ser att aha, men här är någonting som är lite större och lite mer etablerat och beprövat och lyckosamt än att nu ska vi prata samarbete igen och vi kommer ingen vart. Så att jag tror väl att det är det som har varit liksom själva grejen, att man har fått fram alla till den här diskussionen, inte förhandlingsbordet, men diskussionsbordet. Vi har satt oss ner och pratat. Därför att stegen, metoden har funnits klart och tydligt, och det är inte en massa, alltså de gamla vanliga som tycker igen, va? Utan här har vi en metod. Steg ett, steg två, steg tre, steg fyra. Och många har tyckt att det var ganska skönt. Att, struktur. Vi tar någon fråga till publiken, men sen går tillbaka till panelen. Ja. Och du började ju tidigare. Jag hade egentligen bara frågat att fråga till de här graferna som visade under vilken tidsperiod, eller ålderperiod vi började skjuta. Yes. Och samtidigt så utvecklar vi stadsdelar, nya bostäder ska till, och samtidigt så födde du första barnet över 35 år, och där stoppade det och ja, kanske inte riktigt ihop det där. Hur problem ska vi bygga våra nya stadsdelar, eller för vilka, i det resonemanget, om man inte är beredd att flytta? Och det där ska jag säga ser lite olika ut beroende på var någonstans i landet du befinner dig. För att handlar det om att bygga Jönköping så har du fortfarande en prisnivå, ett utrymme som gör att de där kan flytta in till Jönköping, även om det är dyrt i Jönköping idag också jämfört med vad det var när jag köpte hus en gång i tiden. Men Stockholm ser annorlunda ut. Där finns det ju inte mycket för den gruppen alls, och det är också anledningen till att kranskommunerna här växer väldigt snabbt, för där finns det bostäder som den gruppen kan flytta in i.
Så att det svaret ska säga på den här frågan varierar väldigt mycket beroende på var du befinner dig någonstans i landet. Däremot så ser jag ju väldigt mycket på de mindre platserna att man står och svajar lite här, för att man vill ju gärna bygga attraktiva boenden, för det är det som efterfrågas av de som bor på de där platserna. Och så pratar man ganska mycket om sen ska vi växa med barnfamiljerna. Och där tror jag det kan bli en liten missmatchning till viss del. Och andra sidan så är jag inte säker på att man kanske hade fått in alla unga heller. Men det är ändå ungefär 50% som flyttar tillbaka hem efter en högre utbildning om man åkt iväg och pluggat. Så det är klart att jag tror att man behöver modifiera svaret på den frågan beroende på vilken typ av plats man faktiskt är. Ja, det var ett väldigt luddigt akademiskt svar, men jag tror att du förstår vad jag menar. Det är också så att tiden springer väldigt fort för oss, men jag tänkte att vi skulle avsluta med en fråga var till panelen. Och då tänker jag att det är ju rådet som står lite grann i fokus, tycker jag, för dagens lite debatt och möjlighet att påverka stadsutvecklingen framöver. Så jag skulle vilja, Mats, ditt råd till rådet. Vad skulle du vilja räcka in i morgon? Mitt råd, då skulle jag vilja resonera lite högt. Alltså, för jag brottas själv med funderingar på vad är den nationella politikens roll, möjligheter och begränsningar. Jag har själv liksom en sån där, som jag själv tycker, sund skepsis mot en övergripande statlig planering. Jag anser att vi fortfarande hanterar skadeverkningar av viss statlig planering i form av utanförskapsområden. Jag är själv uppvuxen i ett sådant så har väl en viss skepsis gentemot det. Samtidigt som det här på något sätt är en så pass viktig fråga för hela landet, samtidigt som jag verkligen tror på det kommunala självstyret. Men jag skulle då egentligen bolla över en fråga till Charlotta när vi då diskuterar den nationella politikens roll. Därför att jag uppfattar ju, det har jag hört dig prata ett antal gånger nu, vi uppfattar ju egentligen som att det du säger att ja, ni politiker kan tycka vad ni vill, ni kan slänga mycket pengar på det ni vill, men så här ser flyttströmmarna ut och det är det här folk vill ha, så ni kan göra vad ni vill, men det spelar liksom ingen roll. Så jag uppfattar inte att det egentligen finns några dörrar öppna där, och det där jag liksom också famnar, vad ska den nationella politikens roll vara i detta? Och jag tycker också att man behöver också ändå ha någon form av strategi, men då tror du att man ska sköta någon stor gigantisk centralplanering i Sverige, alltså där är jag skepsis. Eller det är skeptisk. Den frågan får ju jätteofta från journalister. Vad ska de göra då? Ja. Vad ska vi göra då? Och hade det funnits ett enkelt svar så hade alla redan gjort det, brukar jag säga. För så är det ju. Det finns inget enkelt svar på frågan. Men från nationellt håll så tror jag man kan supporta med vissa grejer. Men bredbandsutbyggandet är ju naturligtvis helt A och O för att man överhuvudtaget ska kunna bo på de här platserna. Jag tror tydligheten från politiken saknas, som behöver finnas där på plats, vad man kan förvänta sig, hur mycket får det kosta och faktiskt säga. Alltså, bestämma sig för hur mycket får det kosta att göra de här grejerna för att hålla igång en större del av landet eller samma del av landet som vi har idag. Jag tror också att den nationella politiken skulle kunna skapa regler som gör att det finns en större flexibilitet för den mindre orten att hitta sin egen lösning. Att inte kanske vara bakbunden. Sen kan man spela med ekonomiska incitament, kanske det här med skriva av studieskulder, sänka arbetsgivaravgifter i vissa områden för att man ska komma dit. Och alltså det finns ju många sådana ekonomiska incitament, men det kommer inte finnas en lösning för detta. Det kommer handla om massor med olika grejer, men till syvende och sist tror jag det kommer falla på platserna själva om man lyckas eller inte. Om vi spelar in till Kristina som sista så ska Monica sen få avrunda. Kom ihåg då att jag talar alltså om, nu talar jag om små orter och små kommuner, men jag tycker väl att framförallt det som du säger, kom ihåg att varje ort och varje kommun har sina egna utmaningar, och det har vi sett väldigt tydligt när vi har gått ner på djupet i de här 5 kommunerna. Det kan vara helt olika utmaningar. Det är olika saker som driver, det är olika saker som ligger i historien och så vidare, och det där ska man vara väldigt, väldigt lyhörd för. Och det andra rådet är väl att när man ska hjälpa städer eller orter och kommuner att utvecklas, se till att göra det tillsammans. Alltså det här värdet av de här 5 kommunernas samarbete tror jag kan inte överskattas. De har kunnat lära sig väldigt mycket av varandra. De har fått en gemenskap, de har fått orken att driva det här. De har fått tron på visionen att det går faktiskt. Och det gemenskapen där, att man kanske klumpar ihop några orter som kan göra den här resan tillsammans. Det har varit oerhört värdefullt, och det tror jag man ska fortsätta i den mån det går. Mån, reflektion och jag tyckte att, för det första tycker jag att det var oerhört intressant, så att man blir ju, vi skulle kunna fortsätta länge med de här frågorna, men
Om jag då börjar bakifrån, jag börjar egentligen med det som, och så kan vi avsluta med Mats möjligtvis, men det som jag tycker är, det som vi har som ambition i alla fall, det är ju just detta att inte, ska, att inte ha någon sorts polisiär eller överstatlig liksom, idé runt hur det här ska skötas, utan idén som vi ser just nu, det är ju att helt enkelt börja med kommunerna. Så vi avser att utse, jag tror att 7 eller 8 kommuner som ska ingå i det här rådet som en egen grupp, som ska få hjälpa oss och stötta oss, och där kommunerna själva får berätta det här och det här och det här som vi behöver ha hjälp med för att vi ska känna att vi får hjälp så att säga utifrån myndigheter, och att där lagkraven då inte stämmer överens, hur och på vilket sätt ska vi göra. Så det är det första, istället för att tala om hur, exakt hur man ska göra. Och jag tror att bara genom att göra det på det sättet så har vi liksom vänt på hela kakan och då liksom frågat om och på vilket sätt kommunerna behöver hjälp utav till exempel då länsstyrelsen. Så då hoppas jag också att vi kan få hjälp utav den utredningen som man har gjort hos länsstyrelsen, för det finns inget liksom egen nytta att titta på allting själv, utan vi försöker också kartlägga alla de initiativ som ju faktiskt har pågått under en massa år runt omkring i samhället på olika nivåer, och se vad händer de här, för alla vill ju äga strategin just nu, men den hållbara staden och dess utveckling. Så istället för att bara göra nya saker, så tänker vi vad pågår då överallt och på vilket sätt kan vi samla in det och dra nytta och se det här arbetet som bra exempel som man kan ta lärdom av, snarare än att det är en lång rapport. Men jag tror ändå att vi behöver ju ha hela det här nationella tänket, för att det blir ju väldigt konstigt att prata om någonting som är så viktigt som att man bara fokuserar på staden. Så vi försöker också när vi skriver det här nu, så säger vi att det är staden och omlandet och de regionala noderna som ju är väldigt viktiga för utveckling. Men att man inte glömmer bort att inte vi är bara den röda pricken, tänker jag, i Stockholm, utan att vi är ett större land än så. Och vi vet ju då av egna erfarenheter, till exempel i Kiruna, att de som vill, om vi ska få folk att bo kvar i Kiruna, så vill de ha samma livskvalitet som de som bor i Stockholm, men de vill också ha en skoter, och det är det som är, kan man säga, skillnaden. Men man vill kunna promenera, man vill få kultur, och man vill på motsvarande sätt att det här ska fungera. Och sen då, Mats, det här med att man inte vill ha liksom ett överstyre. Jag tror att det är helt rätt att man tänker så. Det som jag tycker är liksom det bästa som man kan tänka då, som jag skickar med till dig också, som jag hoppas att vi har samsyn i, det är ju att det är så komplext det här med samhällsutveckling och stadsutveckling. Så att nu kan vi kan inte åka tillbaka i våra gamla rör, utan vi måste upp i rören. Och vi måste verkligen hitta den här smartaste hängrännan, och vad den får för namn, det vet inte jag. Men det betyder ju att de här departementen måste på något sätt samarbeta, vad det nu blir för departement i framtiden och hur de ser ut mellan de olika departementet. För att det har vi märkt väldigt tydligt när vi har jobbat med de här frågorna, att näringsdepartementet är ju jätteviktigt såklart, men det är ju också de andra departementen, och då behöver man veta vad höger och vänster tänker ihop, så att man får en bild framåt. Och då blir det till slut ändå så att om politiken krattar med ner sen och har visionerna, så blir det ju lättare liksom att bygga på det. Då vill vi tacka för dagens samtal och presentation, och hoppas att ni också har upplevt att det här var upplyftande och ger lite ny energi. Så jag vill rikta ett stort tack till panelen, och de är värda en stor applåd. Ett alldeles särskilt tack vill jag rikta till Boriana Åberg, som har stöttat oss sedan 2013 med att skapa de här mötestillfällena där vi faktiskt får lov att diskutera oerhört viktiga frågor för Sveriges framtid. Stort tack, Boriana. Jag delar ut en liten bok som kommer att ytterligare upplysa alla om innehållet i vårt arbete, vårt DNA på Svenska Stadskärnan. Det ska jag dela ut sen. Sen tänkte jag faktiskt ta tillfället i akt. Jag hoppas ni ursäktar mig, men vi har sedan tidigare beslutat i Svenska Stadskärnor att förära en stadsstjärna till Charlotta Melander. Och jag har fortfarande inte fått tillfälle att dela ut den stadsstjärnan. Som ni vet så delar vi ut priset till årets stadskärna. Det är svårt med skånskan här, va? Men ni, bear with me. Vi delar ut det årets stadskärna varje år. Men vi har också en liten hedersbetygelse som vi kallar för stadsstjärnan. Och Charlotta,
Vi vill ge dig den här för din förmåga att förtydliga och förklara vetenskapliga fakta. De ger nyanser till debatten och leder också till att vi fattar bättre och klokare beslut. Du sätter Svenska Stadskärnors frågor på kartan och du har också visat att det var en väldigt god vän till organisationen genom åren. Så därför föräras du en stadsstjärna. Så, och tack allihopa för idag. Och Elisa. Då har vi tagit del av dagens seminarium. Ta chansen att visa den här filmen för andra i din stad som är med och påverkar utvecklingen.